Mitt i Stockholm, vid Kungsträdgården, ligger Kungliga Operan. Här skapas opera, modern dans och ballett för barn och vuxna. Över 100 olika yrkesgrupper arbetar tillsammans både på och bakom scenen. Och i de villande korridorerna möts historia och nutid. Operahuset är 12 våningar högt, har mer än 1000 rum och nästan varje dag året om händer något här. Jag heter Ronja och tillsammans ska vi upptäcka det magiska huset. Många människor älskar att dansa, unga som gamla, och dans har funnits i alla tider runt om hela jordklotet. Att dansa kan också vara ett yrke, och på Operan så finns det 68 personer som arbetar på heltid med att dansa. Men hur vet dansarna hur de ska dansa? Och vem är det som hittar på rörelserna? Nu är vi utanför den lilla ballettsalen och här bakom mig håller dansarna Daniel, Anthony, Dasha och Maddie på att repetera in en dans med Thin som är koreograf. Exactly, and then the leg up to the head. Yes, yes, exactly. Jag heter Clean och jag är en koreograf. Vad gör en koreograf? En koreograf koreograferar. Och det betyder att hitta på steg. Kanske skapa en föreställning. Så att då säger man till dansarna, jag vill att du ska göra det här i förhållande kanske till någon annan som rör sig samtidigt. Du slutar vid den här tidpunkten. Sen efter det här, då börjar du dansa igen. Så att det är så till exempel man kan jobba. Så du kommer på dansen och sen så lär du ut det till personen som ska stå på scenen? Exakt, så, men oftast då repeterar man först i en dansstudio i kanske 7-8 veckor. Och sen går man på scenen och då har man scenrepetitioner och då adderar man, då har man ljus, belysning, man har kostymer, man kanske har props, man har rök. Det finns massa olika grejer som man kan sen lägga till och då blir det en helhet. Och sen är det premiärkvällen, då åker ridån upp och då ska allting sitta på plats. Men vad är det för något? Ja, det här är typiska ballettkostymer skulle jag säga. Som tjejer har, eller kvinnor har på sig. De är korta, sen är det sytt så här under. Det är en tutu här, så att den sticker så här utåt. Och det syftet är också med det är att man ska kunna se hela benen. I alla klassiska verk då dansar tjejerna i såna här skor. Det här är tåskor. Vill du känna på dem? Ja, de var jättehårda. Ja, så det är gips här framme i tårna så att de kan stå på tå. Och snurra och hoppa på tå, allting. Wow. Vad har killar på sig? Killar brukar ha tights på sig och mjuka ballettskor. Alltså klassisk ballett är väldigt mycket som att de ska sväva i luften och allting ska se så himla lätt och enkelt ut även om det är jättesvårt i verkligheten. Men vad är det för skillnad på klassisk och modern ballett? Ja, i modernt då till exempel gör man tvärt emot den som man gör i klassisk ballett. Då kanske använder man golvet jättemycket, man rullar på golvet. Så att i modern dans man kan göra vad som helst.
att dansarna går på något som kallas morgonskola. Vad är det för något? Går de på skola? Inte riktigt, men det är sant. Det heter en morgonskola. Och man kan säga att det är en tid på morgonen när dansarna värmer upp. Så det är väldigt viktigt för en dansare innan man ska börja lyfta på benen och allting att man är ordentligt varm. Man börjar med att stå mot stången. Sen efter det går man i mitten. Och sen efter det, då går man diagonal. Och man gör ofta så här en dans runt där man hoppar och sånt. Sen när man gör en modern skola, då är det lite annorlunda. Då gör vi ingen stång. Då börjar vi direkt i mitten. Sen gör vi väldigt mycket rulla på golvet, olika övningar. Och sen brukar jag koreografera och göra en danskombination av något slag. 4, 5, 6, 7, 8. It was right. This one, you take his head and then he opens and now you go exactly. Yes, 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 yes. Exactly. But do this section one more time. That was nice. Okay, guys, I think we can take 15 now. Yeah, so I see you back in 15. Great work. Thank you, guys. Oh, hej. Men alltså, hur kommer du på idéer till föreställningar? Ja, jag vet inte. Från livet. Vad man har upplevt. Ibland lyssnar jag på musik. Och då plötsligt ser jag någonting framför mig. Kanske någon film som jag har kollat på. Människor som jag träffar. Händelser från livet. Naturen. Inspirerande. Men hur gör du så att dansen och musiken hör ihop? Man kan antingen anpassa rörelserna till musiken när man har bestämt sig för vilken musik man ska använda. Eller till exempel kan man också jobba med någon konstnär som skapar musik för en. Vill du prova att dansa? Ja, gärna. Kom! Så jag tänkte att vi börjar med något som du visade mig att du kan göra. Så vi ska börja med moonwalk. Du kan använda Daniel som ett stöd för att hjälpa dig själv att gå runt. Okej. Jag heter Daniel och jag är dansare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, uppåt. Efter det här när du har kommit till 5, 6, 7, 8, då ska vi göra ett 360 grader lyft. Så, exakt. Och så tar jag ner det så. Det var väl inte så farligt. Hur är det att vara dansare? Det är ibland är det lite tråkigt. Oftast är det väldigt kul. Jag började dansa när jag var 10 och började jobba här när jag var 19. Så du har jobbat här 14 år. Ja. Hur ser en vanlig dag ut? Jag vaknar alltid för sent. Springer ut med min lilla hund, Taco. Sen hoppar jag på cykeln och så sprintar jag hit. Och kommer vanligtvis prick i tid. Och så dansar vi ballettklass. Kallas också för skola. Ogillade ordet lite. För jag är färdig med skolan, tänkte jag. Och sen så jobbar vi hela dagen. Till klockan 5. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravo nu Daniel. 1, 2, Vad är det som är så roligt med att dansa? 5. Det är en bra fråga.
Det är inte alltid så roligt. Det kan vara ganska jobbigt. Ibland också långtråkigt. Ibland måste man sitta i ett hörn och bara vänta hela tiden på att någon annan ska göra någonting. Men det är underbart på så många sätt. Man utmanar sig själv dagligen. Det är extremt underbart att kunna använda sin kropp på väldigt extrema sätt. Man blir nästan så här helt galet glad när man pushar sig själv till sin bristningsgräns. Då kan man få ett sånt rus av... man känner att man lever liksom. 1, 2, 3, 4. Okej, jag kan testa. 1, 2, 3, 4. Hur är det att dansa framför publik? Blir du inte nervös? Jag blir inte så nervös längre. När jag var yngre blev jag jättenervös. Jag hade sån här fix idé att jag vill bara hoppa av scenen och liksom gömma mig från publiken och sådär. Men nu är det, ibland är det riktigt svåra ballettgrejer som är att man vet inte om man kommer klara det på kvällen och sådär. Då kan jag bli lite nervös, men nu är det oftast bara en underbar känsla.